var i Nashville för några år sedan. Där hittade jag en Airstream-gitarr. Helt speciell, en helt suverän gitarr. Mycket bra att spela på. En av mina drömmar då, i och med att jag har den här gitarren, så är det ju också att jag skulle vilja ha en, givetvis en matchande Airstream-husvagn. Det vore ju helt suveränt. Då kunde man ju sitta i lugn och ro och spela sina melodier. Man kunde få ta en turné tillsammans på sommaren. Ut och åka med gitarr och visa upp sina fina ekipage.